Ärligt talat, vad i helvete? Oh! Varför dog han inte? Jag såg han inte, jag bara sköt han i en kruka. Helvete. Jag såg jag hör mig. Nej! Oh! Nej, nej! Wee! Då, herregud! Goodbye, my lover. Bra, Peter! Kommer Peter, ta en till! George, han är horhus. One in a horehouse. Döder honom. Det är på stort. Oh my god! Asha short! En nuke! Asha short igen! Nummer ett! Men jag är ju fan här! Ja men... Peter. Ja visst, jag tror vi var ihop nu! Nej, absolut inte. Palace. Oj! Oh! Jag säger det killar! BEAST! Okej. Okay. Så hellre för lågt än för högt. Oj oj oj! Nej men kör bara! Men nu kommer bakom dig. Oj, vänta ni grabbar! Det var inte så den brukar vara. Det var inte så den brukar vara. Det var någon konstig som är det. Han andra var mid. Höger? Nej. Fy fan vad dumt. Jag spelade perfekt i stället. Så tjock jag sen. Jag bara jävla. Nu drar jag. Nu är det bra. Oj. Fan, oj, varför jag spelade. Ge mig en noscope på sista då. Men jag skjuter! Nej, vad dålig du är! Attans! Jag måste bara skicka det. Boga boga! Men alltså, det du sa så vi inte det. Vi hörde fem. Vi hörde fem och det är viktigt. Jag kommer också höra fem när du lyssnar på det. Åh! Oh, toppdäck! Wow. Okej, okay, vi får inte dö, de ska överleva hela tiden. Okej. Oh wow. Jag kommer sjuka dig. Det här är rätt läskigt dock. Va? Vad fan är det? Det hände igen. Just saw this and had to play. I've seen this before. Honestly, one of the reasons I wanted to play Beyond was just to get the memes. And I still don't get them. Now. Let without a soul for getting down. What is that? To me. Vilken är din favorit då? Visst är det. Vad sa du?